Benny, känns det Håbo? Ja, hej. Mitt namn är Gunnar Svensson. Jag var ute på teambildning med mina kollegor och kom ifrån dem. Vart var ni någonstans då? Det har jag ingen aning om. En bit utanför stan. Finns det någon byggnad i närheten där du kan se? Jag ser bara en massa tallar och granar. Och... Ja, nu måste ni hitta mig snart. En nyckelkompetens på företaget. Okej.